till min vlogg och idag ska vi snacka om kostnader och träning och förberedelse inför tjejklassiken. Jag sitter här med, här har vi den, medaljen och även där uppe diplomet som, ja, som sa att jag klarade det. Och jag är så otroligt stolt över den här tjejklassiken. Det är din utmaning, ni ser att jag har gjort massa andra lopp, men allt det här är ju löplopp. Att jag har sprungit och det är liksom, det är också en väldigt stor utmaning. Men det här att då åka skidor, cykla, simma och sen även springa. Det är, ja, det är en stor glädje och stor, jag är väldigt, väldigt stolt över att jag har gjort det. Så i år, eller nu 2019, 2020, då ska jag göra en helt svensk klassiker. Så det jag tänkte göra i den här vloggen är att jag kommer jämföra lite tjejklassiken. Först berätta om kostnaden för tjejklassiken och träningsförberedelse. Och sen även jämföra med hur jag tror att det kommer bli inför en helt svensk klassiker. Vilka kostnader jag kommer ha där. Och om jag kommer ha annorlunda träningsförberedelser. Då ska vi se. Jag har skrivit upp lite här då såklart. För att det är ganska mycket att komma ihåg. Och man kan väl säga så här att jag bestämde mig sommaren 2018 att jag skulle genomföra en tjejklassiker. Och jag gjorde det för att jag ville ha lite mer träningsutmaning. Jag vill göra något nytt. Jag vill lära mig åka skidor. Jag vill testa att köra ett cykellopp och så vidare. Så det jag började med att göra var att köpa en cykel. Och den här cykeln kostade 11 000. Den betalade jag av i några månader, så jag köpte inte den kontant. Så jag betalade av den typ ett år eller ett halvår, jag kommer inte riktigt ihåg. Så 11 000 kostade cykeln. Och sen på hösten så köpte jag skidor. Det blir längdskidor, det blir stavar, det blir pjäxor och faktiskt ett par nya alpinskidor. Så kul. Så jag tänkte visa vad jag köpt. Vi börjar med pjäxorna som ser ut så här. Jättefula tycker jag. Eller hur? Inte alls snygga, men jag tror att de är bra ändå. Supersköna, så mycket skönare än vanliga pjäxor. Det gör jag. Det som är bra på dem också är att de har en liten sån här som man kan dra upp så att det sitter åt bättre med knäna med ankeln heter det, eller hälen. Och sen även att man kan spänna åt den här så att det sitter bättre med hälen. Det gillar jag. Så pjäxor är köpta helt enkelt. Sen fick jag med två stycken såna här skincare. Det heter skin nu för tiden när man har under skidorna. Så en före skidor. Eller före åkning och en efteråkning. Och så köpte jag ett par vantar också. Jag är så taggad. Och även ett par stavar då. För att de är bra höjd. Det känns kul det här. Skidorna får jag hämta ut på tisdag. Det ska bli jättekul att få testa åka dem. Men spännande. Jag är lite nervös alltså. Längdskidor, mina första längdskidor, och de kostade 3 000. De köpte jag på rea innan allt kom igång till vintern där. Och jag började även åka skidor första gången i mitt liv på den hösten. Så cykel 11 000, skidor 3 000. Sen köpte jag en våtdräkt för 600 kronor. Och utöver det så köpte jag lite olika kläder, lite olika vinterkläder och sådana saker. Och de kostade typ 1 200-ish någonting där. Och sen så gjorde jag även en service på min cykel innan jag körde Vätternrundan. Så den kostade 700. Så det var de liksom grejerna som, de praktiska grejerna eller de konkreta, vad heter det? Fysiska grejerna. Så då blev det, då ska vi räkna här, 11, 12, 13, 14, 15, 16, typ 16 000. 17 000 ungefär för själva materialet kan man säga. Sen hade vi då boende. Och boende gjorde jag så att på Vasaloppet så bodde jag på hotell tillsammans med en kompis. Och det kostade 1 500. Och på hela tjejklassiken så hade jag med mig folk. Och då betalade jag boende och resa för dem, så då blev det dyrare också. Så då delade jag inte på det. Men på Vasaloppet så bodde jag på hotell. 1 500 kronor. Och då bodde jag på vägen upp, så bodde jag i, vad tusan, vart var det? Det var en annan stad i närheten i alla fall, så det var inte i Mora. Och på vägen hem så bodde jag
hos min mormor. Så det var bara en hotellnatt där då. På Vätternrundan, eller Tjejvättern, då bodde jag som en moster. Så det kostade ingenting. På Vansbro och Lidingö så bodde jag också på hotell. Och då kostade båda de två ungefär 2000 kronor. Så på boende så la jag ungefär då 5500 ungefär. Och det här går ju väldigt mycket att gå och få väldigt mycket billigare. Att man kan bo i idrottshallar eller vandra hem och sådär. Eller hos vänner. Men jag valde att bo på hotell den här gången. Och sen så hade vi då resekostnaderna. Och det här är också väldigt olika. Jag åkte bil till alla ställen förutom Stockholm. Då åkte tåg. Så till Vasaloppet så åkte jag bil. Det kostade ungefär 2000. Det här beror ju också på var man bor. Och jag behövde åka ganska långt till alla ställen. Vättern var ungefär 1000, Vansbro ungefär 1000 och Lidingö med tåg till Stockholm fram och tillbaka var också ungefär 1000. Så själva resorna var ungefär då 5000 kronor. Själva startpaketet med medaljer och startplatser och anmälningsavgifter kostade 3500 för tjejklassiken. På mat kan man säga att jag har lagt ungefär 5000 kanske. Oj, nu kommer katten. Totalt. På alla de här resorna. Och sen så har jag köpt specialtröjor till alla. Från alla på det ungefär 2000. Så om man räknar ihop allting. Så blir det 37 500 kronor. Och om man räknar utrustning, resa och boende. Så blir det. Om man räknar utrustning, resa och boende. Så var det ungefär 25 000 kronor. Så det var liksom kostnaden för tjejklassiken. Om vi då snackar om tjejklassiken träning, så inför Vasaloppet så köpte jag mina skidor på höstterminen 2018. Jag hade aldrig åkt längdskidor i hela mitt liv. Så jag började med att åka i skidom i skidtunneln i Göteborg, åkte jag 2 gånger. Och sen så åkte jag 6 gånger utomhus, heldagar kan man väl säga, eller några timmar. Och då åkte jag dels på skidom med Kvibergs fotbollsplaner där, de hade, när det var snö där så hade de spår. Nu har jag kört 2 kilometer, men det gick på typ 19.30. Solen börjar gå ner. Jag tror att jag ska köra ett varv till och sen får det nog vara nog idag. Lite läskigt att köra. Det är helt mörkt. Men det är 2 personer ute fortfarande. Så jag kör med dem. Vi får se hur det går. Fyra kilometer gjort och totalt ungefär 40 minuter skidåkning plus lite transportsträcka till själva spåret. Så skönt och verkligen mörkt, men jag är väldigt, väldigt glad att jag åkte dit, framförallt för att jag fick frisk luft. Nice är det. Jag åkte till Borås och körde där, jag åkte till Landvetter någon gång och sen så var jag nog mest i Ulricehamn faktiskt. Men mitt tips är inför att du ska börja åka utomhus att du går in på skidspår.se eller skidspar.se. För där uppdaterar de skidspårstatus i hela Sverige. Så det är väldigt bra. Och sen så förutom det så körde jag styrka och kondition. Och Tjejvasan gick väl bra. Jag kämpade mig igenom det. Jag hade inte ingen teknik i princip utan bara ren vilja och styrka. Och tjejklassiken eller Tjejvasan klarade jag på 4 timmar och 53 minuter. Så den var jag nöjd med. Jag var nöjd att jag klarade under 5 timmar. Sen har vi då Tjejvätten. Och träningen inför den så var det att jag körde spinning 2 gånger i veckan. 2 gånger 45 minuter för att jag är spinninginstruktör. Och det tror jag gjorde väldigt mycket för att jag inte... Dels för att jag orkade cykla så länge och för att jag inte fick någon träningsverk efteråt. Jag cyklade även till och från jobbet några gånger och då blev det totalt 5 mil på en dag. 2,5 mil dit, 2,5 mil hem. Och det gjorde jag väl på våren, så gjorde jag väl det jag försökte göra en gång i veckan. Det blev inte alltid riktigt så. Men det var en bra känsla för att få långdistansen. Så jag försökte få in så mycket vardagscykling som möjligt. Till och från affären, till och från vänner, till och från stan. Så att jag liksom vanade mig vid att cykla mycket.
Tips till tjejvätten är att kör utan underkläder under, alltså utan trosor eller kalsonger under de här cykelbyxorna. Väldigt hett tips. Drick på alla såna här, om du kör tjejklassiken då, så du drick på alla stationer. Eller på alla pauser, vad heter det, så här stopp, vätskestopp och sånt. Och fyll på flaskorna hela tiden, eller flaskan. Jag gjorde ju inte det på min sista på sista stationen, så jag fick köra sista en och en halv timme utan vatten, och det var inte så roligt. Tjejvätten då klarade jag på, det är 10 mil, då klarade jag den på 4 timmar och 37 minuter. Och den var jag också väldigt nöjd med, för jag trodde att det skulle ta över 5 timmar i alla fall. Så det var jag jättenöjd med. Dessutom körde jag den med halsont. Det rekommenderar jag inte. För det var väldigt jobbigt. I alla fall efteråt. Och sen har vi Vansbro då. Då försökte jag simma i badhus en gång i veckan ungefär. Ungefär 30 minuter till en timme varje gång. Jag körde ju med bröstsim, så jag lärde mig inte kråla, och det gick ju hur bra som helst. Jag köpte min våtdräkt någon gång där på våren och började testa simma i våtdräkt. Dels i badhus, men även utomhus. Utomhus så körde jag mycket i sjöar och i havet. Så att när jag skulle åka och så här bada i havet på sommaren, då simmade jag först, tog på mig våtdräkten, simmade typ en halvtimme, timme i havet fram och tillbaka så här längs badplatsen. Och sen så gick jag upp, tog av mig våtdräkten, så kunde jag sola och bada som vanligt. Men då fick jag ändå gjort liksom träningen i själva där min dag på stranden, om man säger så. Och ibland så åkte jag till sjöar och körde in och ut, körde fram och tillbaka. För att testa att köra liksom långt ut på öppet vatten. Tips är att gör något mer när du väl åker till Vansbro. Jag åkte dit och körde bil 5 timmar. Sov 5 timmar på hotell. Körde 1 timme till sen. Själva simningen tog ju 26 minuter och 51 sekunder. Så typ 27 minuter. Och det kändes lite snopet. För sen skulle jag köra hem i 5-6 timmar igen. Och det var liksom så här, jaha. Vi har gjort så här mycket för att liksom bara simma i 30 minuter. Så gör någonting mer när ni är ändå där. Passa på att där, utforska Vansbro eller stanna någonstans på vägen. Och ha trevligt så att ni gör någonting mer. För annars känns Vansbro väldigt, väldigt kort. Jag tyckte också att jag hade köpt så glas, simglasögon, och de tyckte jag var onödiga. För jag tyckte inte att jag behövde det. Så ja, inte jättemycket träning för det. Och det gick väldigt bra ändå. Jag blev inte så trött. Och det gick mycket, mycket fortare än vad jag trodde. Jag trodde att det skulle ta någonstans mellan 35 och 45 minuter för mig. Men som sagt, 27 minuter. Sen har vi då Rosa Bandet-loppet. Det var ju det loppet som jag var minst nervös inför. För att springa gör jag ganska mycket. Jag har väl sprungit ungefär 1-3 gånger i veckan. Och det gör jag alltid. Så att det var inte speciellt inför det här. Jag körde mycket styrka. Och det gör jag också alltid, så det var inget specifikt inför Rosa Bandet-loppet heller. Jag försökte få gjort milen några gånger på hösten här innan jag sprang Rosa Bandet-loppet. Och sen har jag sprungit Göteborgsvarvet. Och för det här loppet så var jag nog liksom sämst förberedd precis innan. Jag hade en lång förberedelse, men precis innan loppet så var jag inte speciellt förberedd. Och den här sprang jag ju då med skadad vad, för jag sträckte vaden precis innan jag skulle springa. 2 timmar innan jag startade så gjorde jag lite glädjeskutt, hoppade till och sträckte vaden. Så jag sprang med konstant smärta, eller sprang, jag vet inte vad man ska kalla springa, jag haltade typ runt i en mil. Och jag skulle aldrig ställt upp i det loppet om det inte vore för att det var sista i tjejklassiken. Så att ja, det skulle jag inte göra om. Sen tips och skada inte, men också tips till alla de här tjejklassiska grejerna. Om du inte jagar efter en specifik tid, utan att du mest vill ha roligt, så filma, ta massa kort, klippa upp en liten film som du har som minne. För det tycker jag har varit jättekul att se när jag har gjort det, att jag liksom kan kolla tillbaka på det. Och det kan ni kolla på en annan vlogg, jag kan länka den här nere, eller så bara gå in och kolla på mina vloggar. Så har jag en vlogg som heter Tjejklassiken, där jag har filmat alla lopp. Och då har jag inte gjort det med speciellt bra kamera. Utan jag hade ju mest Snapchat-grejer och sånt. Men där har jag en hel loppberättelse för hela tjejklassen. Och Rosa Bandet-loppet då. Den tog ju 1 timme och 29 minuter. 1:30. Och det var ju
Den är jag ju stolt över i och med att jag haltade runt och gick så mycket. Så det är liksom ingen toppen tid på milen överhuvudtaget, utan det är nog min sämsta tid på milen. Men det var ju för att jag gick så pass mycket, eller haltade. Vill du ha lite godstid också? Ja. Okej, okay. Då kommer vi till kostnader för en hel svensk klassiker. Och här, tjejklassiker kostade då totalt 37 500. Och jag tror faktiskt att en hel svensk klassiker kommer kosta ungefär lika mycket. Och då är det för att jag kommer inte köpa ny utrustning. Men jag kommer lägga pengar på lite andra saker istället. Och om vi tänker för inför Vasaloppet då, så har jag bestämt mig för att jag måste få bättre teknik. Så då har jag valt att köpa PT-lektioner. 5 stycken för 3200. Och då kanske jag kommer ta fler timmar, vi får se. Jag har köpt årskort på skidarenan. Kostade 2700. Jag har köpt nya skidkläder för 1500. Jag tänker att alla mina resor utomhus när jag åker till exempel Ulricehamn och så kommer kosta ungefär 2000. Jag ska resa till Sälen en vecka i januari och åka skidor. Jag tänker att hela den resan kommer gå på typ 4000 kanske. Mer, jag vet inte. Boende har jag faktiskt gratis på grund av min Instagram-följare som jag ska få bo hos. Men där tänker jag också liksom några hundra för boendet där. Och resan kommer kosta ungefär 2000 om jag åker med bil. Så själva Vasaloppet tror jag totalt kommer kosta 16000. Och då är det kommer kosta så mycket för att jag lägger in en Sälenresa, årskort, jag har köpt skidkläder och PT-lektioner. Om jag inte hade gjort det så hade det blivit ganska billigt eftersom jag redan har skidor och behöver inte köpa nya grejer där. Vätternrundan då. Där har jag köpt pedaler, nya pedaler för 500. Jag ska låta cykeln gå igenom en service precis innan jag kör för 700. Jag kommer köpa lite extra tillbehör, extra vattenflaskan och väska och sådär. Sådana saker kanske för typ 1000. Och resan kommer ungefär vara 1000. Och där är samma med boendet. Det kommer väl vara relativt gratis eftersom jag kommer bo hos min moster. Men då tänker jag några hundra där också. Så ungefär 4000 för Vätternrundan. Och det här får vi se då, för jag vet inte om jag kommer ta hur jag kommer träna inför det riktigt. Så vi får se om det blir mer kostnader för det. Sen har vi Vansbro-simmet. Och då kommer jag köpa simkort på badhuset. Det kommer kosta 900. Resan 1000 och boende för 2000. Så 4000 för Vansbro. Och sen har vi linjeloppet. Och då kommer jag köpa nya springskor för ungefär 2000. Resa 1000 och boende 2000. Så då har vi ungefär 5000 för linjeloppet. Sen har vi startpaketet med alla, och det har jag redan betalt, det kostar 5500. Och sen så tror jag att jag kommer köpa såna här tröjor där det står Vasaloppet och de här sakerna, och det är ungefär 2000. Så totalt kommer det bli 36500. Och det man inser när man sitter och räknar de här kostnaderna, att det är ju extremt mycket pengar. Och jag har väl någonstans valt att göra de här klassikerna istället för till exempel att åka utomlands och göra det som en del av min semester, eller jag kunde lagt pengar på så mycket annat. Och det jag tycker är att jag investerar i mig själv, men jag inser också att det är ett privilegium att jag kan lägga så här mycket pengar på just en sån här grej. Det borde vara, det ger inte möjlighet att alla kan göra det, vilket är lite tråkigt. Sen får man ju tänka att jag lägger inte ut 37 000 eller 36 000 i en klubbsumma, utan det här är kostnader som är under ett helt år. Sen har vi då träningen inför en hel klassiker, hur jag kommer göra annorlunda här. Och inför Vasaloppet så har jag väl insett att om jag ska klara åka skidor så länge, ungefär 12 timmar eller vad det blir, så måste jag ha bättre teknik. Annars kommer jag inte klara reptiderna. Så där har jag investerat i PT-lektioner. Och jag har tagit en lektion, jag ska faktiskt ta en lektion till idag, och sen så har jag totalt 5 lektioner. Och vi får se om det räcker eller om jag känner att jag behöver fler lektioner. Men PT-lektioner för att liksom kämpa med tekniken. Sen kommer jag åka en helg eller lång helg eller vecka till Sälen tillsammans med min morbror och min kusin. Och hela den familjen har åkt väldigt mycket längdskidor och massa Vasalopp och gått tävlat längdskidor och sånt. Så det känns jättekul att jag ska få tips och hjälp av dem. Så det ska bli väldigt kul. Sen försöker jag åka skidor med 1-2 gånger i veckan, träna på teknik.
Har det varit väldigt mycket fokus på. Men sen också att jag ska kommer köra varv efter varv efter varv. För att få in sträckorna i benen. Men det tror jag att kommer vara lättare sen när jag åker utomhus. Och det är väl tanken att så fort det kommer snö. Nu bor jag i Göteborg så det är ju inte jättetroligt att det är. Eller det är inte så mycket snö här. Förra året tyckte jag att jag hade väldigt tur. Men man får ta vara på de dagarna där det är snö och fint väder. Och sen var beredd att åka en bit. Förra året så släpade jag de här skidorna på bussar och tåg. Och jag vet inte allt vad det var. Och kämpade mig ut till Ulricehamn och massa olika ställen. För att åka skidor. Och det var ju så värt det. Det var ju det som gjorde att jag klarade det. Så det ska jag försöka göra ännu fler gånger i år. Och 2020. Vättern då. Vätternrundan bestämmer jag mig för att jag kunde göra när jag gjorde sommarens cykelsemester. Jag ser fram i Varberg. Woho! Jag är typ skakig. Titta utsikten. My oh my. Okej, jag har inte så långt kvar. Jag har min lilla packning. Ska hitta någonstans att tälta. Men jag var så sjukt ute. Jag har kört en tjejvätten idag drygt. Så det är inte konstigt att jag är trött. Men jag är snart framme. Så mycket bättre än jag trodde det skulle gå. Och jag är imponerad av mig själv. Mycket imponerad av mig själv. Jag var på väg att ge upp flera gånger. Men nej, det här kommer gå bra. Och sommaren, min sommars cykelsemester var ju 73 mil som jag körde på 2 veckor. Och den längsta sträckan jag har cyklat i sträck är 13 mil. Det var inte alls roligt. Så att jag inser att om jag ska klara Vätternrundan, som dessutom nu är förlängd med 1,5 mil. Alltså så får man inte göra. Så nu kommer ju den vara 31,5 mil istället för 30 mil. Så måste jag få bättre teknik på cykling. Jag måste våga cykla fortare på landsväg. Ja. Och liksom ha en högre frekvens. Så att det tror jag att jag kommer kolla ganska mycket på YouTube och cykelforum och sånt när det väl blir. När snön har smält sen i vår. Men det jag gjort är att jag har köpt sådana klickpedaler. Köpt cykelskor. Eller cykelskor hade jag sedan spinningen. Jag tänker att i vår så kommer jag cykla till och från mitt jobb. Det är 1 mil enkel väg. Men då får jag ändå in liksom. Då cyklar jag ändå 2 mil per dag. Vilket kan vara väldigt bra. Jag kommer behöva jobba på min teknik. Jag kommer fortfarande köra spinning. Och jag är spinninginstruktör. Så jag kommer köra 1 gång i veckan. Inte 2 den här gången, men utan 1 gång. I vår så tänker jag också att jag ska försöka få till långpass, att jag tar en helg och så cyklar jag liksom långt, att jag, ja, är ute och kör liksom, ja, med 10-15 mil kanske på en dag för att få till de där långpassen och vänja mig vid dem. Som sagt, våga cykla fort, för det tycker jag är jobbigt, och sen så kommer jag behöva köpa lite extra material, typ en extra vattenhållare på cykeln och lite sådana saker, och jag kommer behöva öva på att stanna och inte behöva klicka ur båda fötterna utan hålla balansen bättre. Ja, lite sådana saker tror jag att jag kommer behöva öva på. Det kommer bli spännande, det kommer ont. Men spinning och mycket cykling helt enkelt. Och såklart styrketräning, men det gäller ju alla. Styrketräning och konditions, det kommer vara för alla grejer. Sen är det Vansbro då. Det tror jag faktiskt jag kommer göra som förra gången. Bara simma i badhus. Det kommer nog börja till våren en gång i veckan kanske. Simma utomhus. Men jag tror att jag kommer behöva köra någon fler pass utomhus i öppet vatten när det är sådär kallt. Och cykla eller simma något pass som är över 1 timme i kallt vatten. Bara för att känna på det. Men jag är inte speciellt orolig för att klara Vansbrosimmet. För det känns som att jag tror inte att jag har reptider och sluttider på det. Och dessutom eftersom det förra gick så väldigt mycket fortare. Så tror jag att det här kommer. Det känns lugnt liksom ändå. Det är den som känns mest lugnt. Och sen har vi Lidingöloppet. Åh herregud. Alltså, den här känns inte kul. Det här är väl den som jag tror att jag kommer klara. Men jag kommer behöva springa väldigt mycket mer. Jag kommer köra mer, behöver köra mer intervallpass. Jag kommer behöva köra långpass mer. Och det här är ju en sommargrej tänker jag. Att jag kommer springa väldigt mycket i sommaren. Kanske behöver förbättra min löpteknik lite, köpa nya skor, se till att benhinna och vaden och att kroppen håller liksom. Så alltså mycket styrka, mycket löpning, mycket intervallpass.
Jag kommer vilja ha kört något långpass över 2 mil. Och det kommer jag göra på Göteborgsvarvet. Men även några gånger i sommar. Så att jag kommer upp till liksom, kanske något pass på 2,5 mil. Så att jag känner liksom hur kroppen känns. För det tyckte jag var bra, väldigt bra för Göteborgsvarvet. Att jag hade sprungit. Om jag hade sprungit pass som var 16, 17, 18 kilometer innan jag sprang Göteborgsvarvet. För att jag kände, då vet jag hur min kropp reagerar och hur den känns efter en sån lång sträcka. Och tanken nu att springa ett Göteborgsvarv och sen fortsätta en mil till, den är ju vidrig. Så jag tror att jag behöver veta hur min kropp reagerar efter att ha sprungit 25 kilometer till exempel. Och jag kommer behöva springa mycket backar, terräng. Så att jag kommer behöva åka till typ Skatot eller någonting och köra de slingorna där som är backiga. För jag är väldigt van att köra platt på asfalt. Och det är ju inte så Lidingöloppet ser ut. Så att orka springa i backar. Och den varierande terrängen. Och jag kommer även springa till och från jobbet en del, tänker jag. Det gör jag redan nu, men att jag ska försöka få till det ännu mer. För att få till den här vardagslöpningen. Och då om man springer till och från jobbet så blir det 2 mil på en dag. Vilket kanske är. Det är mycket, men man kan springa till jobbet en gång och sen nästa dag kan man springa hem eller någon annan gång i veckan. Så att det finns möjligheter. Och det känns sjukt spännande det här att göra en hel svensk klassiker. Tjejklassiken, jag är så stolt över den. Men den var lätt. Jag tyckte att den var fruktansvärt rolig. Jättegod stämning. Jag kan förstå varför det finns tjejklassiker och varför många tjejer väljer att göra det istället för korta klassiker. För att det är konstigt, men det är så mycket bättre stämning på tjejklassikerna. Eller på tjejlopp där det bara är tjejer. Det är ingen hets, det är ingen stress, det är ingen. Alla är så glada och hjälpsamma och trevliga och bajamajerna är jättefräscha och ja, men du vet, det är så mycket sådana saker. Så det var en liten summering om tjejklassiken och en svensk klassiker. När det gäller kostnader, när det gäller förberedelser. Om du ska göra tjejklassiken eller om du är sugen på det, så gör det. Det är bara att gå in och kolla på mina gamla vloggar eller mitt Instagram-konto och scrolla tillbaka för att se lite mer inspiration. På Instagram heter jag Honest Training, precis som här på YouTube. Och det är också även där ni kan följa min resa inför en svensk klassiker. Även här på YouTube, men framförallt på Instagram om ni vill ha en inblick i hur jag tränar varje dag. Och hur jag tränar, liksom hur jag lägger upp min träning inför de här loppen. För YouTuben handlar inte bara om en svensk klassiker och min träning, utan andra saker också. Samma sak som Instagram. Nu känner jag att jag har pratat väldigt mycket. Jag är trött på min egen röst, tror jag. Så jag ska gå och dricka lite vatten. Men jag hoppas att du känner dig taggad. Gör det. Det kommer bli så kul. Och det är en otroligt rolig utmaning. Det är kul att ha. Det är nog det bästa jag tycker med klassiken. Att man har dels en varierad träningsform. Och man har mål under ett helt år. Så man håller liksom igång med träningen. För att. Man har Vasaloppet, sen har man Vätternrundan. Vasaloppet februari-mars någon gång. Vätternrundan i början av juni. Och sen har vi Vansbrosimmet i början av juli. Och sen Lidingöloppet i september. Så man håller liksom igång ett helt år. Och det tycker jag är så himla kul. För att det är också motivation. Och jag tycker också att det är roligt när man styrketränar. När jag tränar armar nu, som jag tycker är jättetråkigt. Så vet jag att ja, men det kommer jag behöva om jag ska orka simma. Och om jag ska orka åka skidor. Om jag ska orka staka. Så måste jag vara stark. Jag måste vara stark i min bål. Så alla de här sakerna ger ju liksom glädje till all annan träning också. Och all konditionsträning jag gör vet jag att ja, men det här kommer jag ha nytta av. För när jag väl står där. Sen har ju tjejklassiken varit mer så här, jag ska bara ta mig igenom den. Så det behöver inte vara liksom någon sån här specifik tid. Det kan man också ha. Och en hel svensk klassiker tänker jag exakt samma sak. Jag ska bara ta mig igenom det. Ha kul, njuta. Jag vet inte om jag kommer njuta, men ha kul. Vi får se. Men att träningen inför de här loppen, det är det viktigaste. Och det är det som ger mig mest glädje och mer. Mest energi och utmaning och motivering och inspiration. Hoppas att du tyckte att den här videon var bra. Jag förstår att om du inte ens ska göra detta så är det inte så intressant. Men min reflektion är att jag skriver ner alla de här sakerna. Är att det kräver mycket jobb och mycket träning. Men det är det som är det roliga.
Och det kräver en del pengar och då får man kanske avstå från något annat. Och det är väl det jag har gjort, att jag har valt att till exempel inte flyga utomlands. Och det känns bra både för miljön och för att jag har valt att göra såna här saker istället under ett helt år. Jag kanske också har sparat pengar på andra sätt. Men jag tycker att det här har varit en väldigt, väldigt skön och bra investering i mitt liv. Så jag tycker att det var värt pengarna. Hoppas att du har gillat den här videon. Hoppas att du känner dig inspirerad. Om du ska göra tjejklassiken, en någon annan klassiker eller en hel klassiker. Så lycka till. Ha det så bra och ta hand om dig.